2, 1, kör! Ja! Ha, Vaisa Stadion! Var ska vi springa då? Vi bara springer! Heja, heja! Heja! Ta det här! Ta det här! Ta den! Bra gänget! Ja, de är så duktiga! En stor applåd för detta gäng! Ni får inte komma ikapp oss! Nej! Vi springer två gånger. Jag har rätt på! Det, var det parkour eller var det? Parkour! Jävla golny! Ja, ni missar hindar! Ja, fan! Kolla, han ska göra sönder nu. Jävla fladdelapp. Kom igen! Bra jobbat! Kom igen! Nej. Bra kämpat! Kom igen, jättebra jobbat! Bra! Grym är ni! Oh, ja. Jättebra! Jag tackar inte med så de kan springa. Ingen fara. Sofia! Sofia är före! Ja. Nej men jävla fladdelapp! Jävla fladdelapp! Bra Captain America! Men hålla! Ner med kroppen! Bra jobbat! Kör den fladdelappen! Är den på? Heja, heja, kom igen, det är bra jobbat! Kom igen, gänget! Ja, vad gott. Vad gott för er. Gick det bra? Ja, det var jävligt jobbigt. Det var det. Bra bana, eller? Mycket kul. Så här gör man när man inte gör det. När man inte gör en hinder så gör man så. Man pratar och såna grejer, va? Och så strutar man i det. Ja, kramar. Fan, min anka! Ta du den? Why so serious? Vad säger du? Why so serious? Ge tanken! Ja, kan! Ta Sofia! Ja! Alla slåss om Sofia, det ser du! Alla slåss om Sofia! Bra, du vann! Jävla fladdelapp! Hjälp henne då! Varför? Han inte hjälpte för någonting! Nej, hon är allergisk mot den fladdelappen! Bra, slå honom! Bra! Slå honom! Ja, han är ful! Ja, bra! En kämpa! Här är Sofia! Jag ska ta sen. Vad hände? Jag kom först i plötsligt. Ta överliggaren, ja. Fokusera på det. Kom igen. 1, 2, 3. Woo! Snyggt jobbat. Tänk inte på det. Bara titta på den där uppe och ta den. Ser du? Så. Nu! Bra! Grym! Titta! Nej, det är inte längre, säger jag. Hoppa! Jäkla fladdelapp! Hoppa, säger jag! Kom igen, de kommer ikapp oss! Kom igen, 1, 2, 3, 4! Kom igen, 1, 2, 3! Vad är problemet?
Inget problem. Kom igen! Bra Fladdela! Filma honom! Bra! Härligt! Ser du? Fan vad gött! Ah! Härligt! The beach to the sand, and know I am well aware that you can bring a man to his knees and get what you need without saying please. But can you bring a man to his feet when defeat is on repeat and ain't gonna put his man? Thank you.
vi det bra här? Ja, det ska vi hoppa upp. Hallå grabbar. Ta ni Arnold. Vad hände? Kom igen, missa där istället. Malin, kan du filma? Bra, Batman! Kom igen, gänget! Kom igen! Landelappen, vad är kappan? Kom igen, gänget! Kör på! Bra jobbat! Bra, grabbar! Bra, Tommy! Känns det bra? Jajamensan! Själv då? Kommer vi bli blöta? Jajamensan! Ja, vad gott! Pisseblöta! Pisseblöta också! Bra kämpar, kom igen! Följ musiken! Bra jobbat! Härligt, kom igen gänget, grymma är ni! Bra musik också! Ja, Parko! Parko! Åh! Åh, vilken bra låt! Kom igen Lotta! Vad grym du är! Härligt jagat! Ja, ja. Ja. Tjena dig! Det är en som kunde mig! Det är lite räcka här, så ni får ta det med. Bra jobbat! Akta så ni inte ni däckar! Akta så inte ni däckar! Här rullar det på! Här rullar det på, ja. Nej, jag gör det. Han har blivit däckad! Är du däckad? Han är däckad! Han har däckad! Känns det bra? Ja. Ska jag träffa dig? Ja! Är det bra eller? Det är jätteskoj! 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 Nu har vi det bra! Ja. Han kommer. Är barnen kissar? Kom igen! Satan, sa du! Deadpool! Visa, akta sig inte din stor kompanjon. Nu ska han slåss igen! Nu ska du slåss med Monkey Bar istället! Molly, ställ dig här! Hej! Kan du filma? Bara sikta på. Filma Molly där. Titta han. Ja. Kom igen Molly! Ja, grymt! Det sitter en precis bakom skarven i mitten här. Är du nådden? Bra! Du fixar det, kom igen! Bra Hebbe! Du når nästa där. Bra! Härligt, kom igen! Starkt! Ja, grymma är ni! Jättekul att stå här! Snyggt! Ah, starkt! Härligt! Kom igen fladderlapp, kom igen Monica!
Bra Juno! Kom igen Juno! Bra! Härligt! Fy fan vad grymt! Fan vad gött! Fan vad grymt du är! Kom igen gänget! Jessica, visa vad du går för! Det är bara välkomna framåt! Ja, framåt! Välkomna! Ja. Kan du inte göra det här? Jo! Kan du filma det då? Välkomna! Välkommen! Han välkomnar dig, Kurya! Han välkomnar dig ju! Välkommen! Bra gänget, kom igen, rätt upp! Vänta, vän, ungen, välkommen ner! Hej då! Åh, nej. Kom igen! Bra Jessica! Bra Uno! Bra fladdelapp! Över! Härligt! Bra Malin! Och det sista! Kom igen nu då! Grym är ni! Titta, vi har fortfarande vår discojockey! Bra Jessica! Kan du filma oss? Det gör man! Ja, du siktar! Robin! Ah, kolla Captain America! Deadpool, visa! Bra Deadpool! Kom igen! Fladdelapp! Rätt upp, rätt upp! Så ja! Kom igen, fladdelapp! Uno, visa hur man gör! Bra! Härligt! Det var ingen match för dig! Kom igen gänget, rätt upp! Så ja!
Jag har redan gjort det. Ja. Han har gjort allting redan. Jag sprang den här faktiskt förut. Bra jobbat! Okej! Ja, det är viktigast det. Ja. Stora fötter, stora däck. Är det bra? Akta så ni inte däckar! Akta så ni inte! Bra jobbat! Bra jobbat! Kom igen! Följ musiken! Följ musiken! Är någon som kan filma här? Jag kan filma, ja. Kom igen, Oskar! Malin! Bra, Malin! Bra Monica! Bra Fredde! Bra Uno! Kom igen Fladdelapp! Med Johan! Bra jobbat! Kom igen! De slåss om honom! Vem vinner? Vem vinner? Vem vinner? Trampa på den! Killa honom! Jag tappar två. Nissa! Det är fyllt på Nissa! Det är de! Hallå hästar! Det var de vi filmade med. Bra gänget! Bra Lisa! Bra Malin! Bra, ja. Vi kommer att skicka iväg nästa grupp klockan ett. Men fram tills jag har pratat med ett helt här som har de här fantastiska skorna som vi har på oss. Och jag lämnar mikrofonen till dig så får du berätta för oss vad som är så jäkla bra med de här skorna. Ja, jag heter Trädor. Jag är faktiskt VG här idag som är glada, stolta samarbetspartner till Bra Susanne! Vi skickar iväg till gruppen 13.00. Emma Graf från Gifrån. Oj, kolla här! Vi har ju folk från Djurgården. Vi har Emma Graf, vi har Hanna Kaborin, Stella van der Bosch, Amanda Bengtsson, Emma Bettis, Julia Tärnblom, Josefin Mälke, Lukas Jette, Alma Ristorp, Caroline Mottas.
Bra gänget! Jäkla fladderlappar fuskar! Jag trodde att vi skulle frysa, men det är ingen fara ju. Det är varmt och fint här. Eller hur Jocke? Det är varmt här där. Är vi i djungel eller vad är vi? Så det här ja. Duscha, ja du kan duscha. Ja du kan duscha, ja, vad trevlig han är. Bra. Filmar du lite? Vad är fladderlappen? Vad är fladderlappen? Jag hör inte vad ni säger ens en gång. Vad är det ni sa? Vad sa ni? Hej, jag bästa. Vad sa du? Bra jobbat. Och är våran? Den kommer. Vad duktiga ni är. Går det bra? Jag hjälper er. Ni klarar alldeles ut mig. Ja, vad grymma ni är. Kolla vad grymma ni är! Ska du vila på det så drar vi dig! Ja, vi ska ju ha två va? Det var bara två. Vi två tillsammans. Men någon får hjälpa oss. Vänta, någon får hjälpa oss. Heja, heja! Tror du han klarar detta? Han ja. Ja. Med de kläderna måste man klara det. Nej, ska man säga. Hallå! Akta så du inte däckar, clownen! Ja, han däckade. Jobba! Det
Det är ju bara tegnen. Det kan inte vara sämre än clownen ju. Ah, rulla, det rulla, det rulla. Hur känns det? Det går bra. Härligt. Bra jobbat! Så undrar folk varför det tar så lång tid när vi springer. Ja, här ser ni. Ja, titta. Vad är det jag? Kom igen, clownen, inte däcka nu. Ja, fy fan. Och så kör vi ett varv till, bara för det är roligt. Ja, precis. Heja, heja! Hela vägen fram nu. Kom igen! Kom igen, kom igen, kom igen! Och bra! Okej! Kolla! Men det hände ingenting! Vad hände här? Jag hade fastnat! Kom igen! Okej! Nej, jag hoppar inte över. Jag går över. Kom igen! Aldrig. Inte en chans. Kom igen! Man ska alltid behöva vänta på dig. Men jag måste ju jaga dig. Då måste du vara före. Kom igen! Sluta snacka så kör vi. Vad ska man göra? Kom igen! Kom igen då! Träng på! Kom igen då! Kom igen då! Kom igen då! Hej! Kom igen då! Juhu! Yeah! Det här är det! Hur går det? Hur går det bra? Film. Det har jag. Jävla Barko. Deadpool, ta din grej. Bra jobbat. Kom igen. Bra jobbat. Vänta. Kom igen, Flav! Där på! Jo, där ska du filma. Ja. Titta där, ännu värre! Vem ska filma här? Du kan filma, va? Du bara sikta så. Jajamän. Den filmar för folk nu. Okay. Titta, oss allihopa! Ja, precis. Bra fladdelapp! Mycket bra! Filma mig sen. Grym är du! Vad var det? Jag skulle göra en dipp. Nej. Batman! Oj, clownen! Oj, snyggt! Wait so serious! Åh, herregud, det är svårt att komma upp nu, det är blött allting. Ska man göra något så får man göra med styr. Oj. Jag tror jag är redo. Jag är inte säker, men jag ska försöka.
Det klarar ni lätt. Det är inga problem. Ah! Inte repen, du klarar det utan rep. Det är inga problem. Här är superhuvudman. Ah. Kom igen! Rätt upp! Kom igen, ta repen nu. Kom igen! Den klarar du! Bra! Kom igen! Lite till, han hjälper dig! Så ja! Bra! Titta nu! Filma nu, jag får guld! Nej! Jävla fula fladdrar! Nej! Han är så avundsjuk! Klappa till honom! Hur vågar du? Han är ful! Om man gör, han är ful! Det var det!